Hej. Det är skitmånga som har undrat hur jag sminkar mig, vad jag använder för produkter. Som har gett mig komplimanger för mina ögonbryn. Tack! Jag vill tacka min familj. Och jag vill tacka min pincett. Och jag vill även tacka Photoshop. Utan det hade jag aldrig stått här. Idag på onsdagar så har jag min lediga dag. Jag går alltså inte i skolan på onsdagar. Och det är därför jag brukar använda dem till att göra vloggar. Men idag måste jag in och göra ett prov. Så jag tänkte därför ta tillfället i akt och slå två flugor i en smäll. Och ja, visa er hur jag sminkar mig. Like a true girly girl. Först tänkte jag visa mitt sminkförråd. För om man som jag vill ägna sig helhjärtat åt sminket och sminkets värld. Då tycker jag att man måste sätta undan minst en hylla i sitt rum för bara smink. Annars håller det inte. Kolla här. Här är alltså min sminkhylla. Och den är endast till för smink. Det är förbjudet att sätta något annat i den här hyllan. För den är bara till för mitt smink. Och jag ska kunna ha det så, för annars kan inte jag ägna mig helhjärtat åt sminket. Här är typ det som jag kletar i mitt face. Mina två läppstift jag aldrig använder, typ parfym. Och så i den där bruna grejen så har jag typ mascara. Jag är inte direkt tjejen som har så här 10 miljoner sminkprodukter. Men bara för att jag tycker det är asfräscht och bara för att jag typ vill se ut som en fisk idag. Så tänkte jag ta lite sån här hudkräm i mitt lilla ansikte. Jag tycker på riktigt synd om er killar som inte använder hudkräm för att det är tjejigt eller någon sån iberkorkad anledning. För jag finner inte ord. Det finns fan inget bättre. Om man kunde äta hudkräm skulle jag fan leva på det. Tills jag dog. Vilket i och för sig nog inte skulle ta speciellt lång tid. Ja, det är så himla mjuk. Om ni hade varit här nu skulle ni fått känna på mig, för det här är fan fantastiskt. Sen tar jag, för det här är ju hur jag sminkar mig. Ni kanske tar något annat. Jag tar på foundation. För att jag har en engelsman till pappa. Och därmed ett jävligt dåligt pigment. Så om inte jag tog det här skulle jag se ut som en flamberad gris på ett ungefär. Foundation är så himla kletigt och gott. Det hade kunnat vara... Om jag hade kunnat käka hudkräm, då hade foundation fan varit pålägg. Alltså den här, just att kunna... Känslan alltså, fy fan vad gött. Så. Sen tar vi mitt puder. Och det här med att det måste vara mineralpuder och att det måste hjälpa huden att andas. Jag tror fan inte på det. Så det är liksom ös på för fan. Jag har min budgetvariant och den tänker jag hålla mig till. Och puder måste man ha, eller jag i alla fall. För när jag varje morgon går upp för de fyra trapporna i min skola. Då ser jag fan ut som en svettig ost när jag har kommit över, för att min kondition är väl inte så bra kanske. Så då är puder skitbra, för då ser det inte ut som att man svettas lika mycket som man faktiskt gör. Sen har vi rouge. Det är Guds gåva till alla utan samarbetsvilligt pigment. Jag brukar dock alltid få antingen för mycket eller för lite. Jag kan aldrig få det att bli lagom. Ja, så där kom det ju för mycket bara för att jag tog en gång till. Ja. Sen brukar jag göra min ögonbryn. Och det här med smink. Dyrt smink är så jävla onödigt. Man kan köpa chocolate eyeliner från H&M för 20 spänn eller någonting. Funkar skitbra. Det är så himla inne. Må vara hipster. Och alla ska ha ögonbryn feta som silvertapes rullar i facet. Och liksom, no offense, men det är jättefult.
Varför vill man se ut som att man har två stycken bajskorvar ovanför ögonen? Man vill inte det. Eller inte jag i alla fall. Klia så jävla gött när man gör så här. Vad fan? Kom igen då. Kom igen ögonbrynet. You can do it my friend. Sen om jag känner mig... Om jag känner mig ambitiös eller om jag bara vill ha min hjälp. Om jag känner mig ambitiös eller om jag bara vill vara lite snygg så brukar jag ta eyeliner för att jag är väl antagligen mer hipster än vad ni tror att jag är. Ett mirakel som kallar kärleken. Kärleken, kärleken. Kärleken till min eyeliner. Om eyelinern avstår från människans ögonbryn i mer än 60 år. Då vet jag fan vad som händer. Nej men vad i helvete? Jaha. Tack då. Anledningen till att jag aldrig annars filmar när jag sminkar mig är att jag får typ göra om det 5 gånger. För att jag kan verkligen inte lägga en eyeliner. Ja men vad i helvete? Oh. Sen har vi mascaran. Man lägger bara längst ut så det ser ut som typ små bananflugor. För att jag har hört att det ska typ ge bättre volym. Eller jag vet fan egentligen. Så. Och så väntar man. Åh vad svettig jag blev. Och sen är det jag torkat. Så drar man i och målar hela. För då jävlar, då snackar vi ögonfransar. Alltså det här med att vissa tjejer står så här och sminkar sig. Kan ni stänga er mun? Så här sminkar jag mig och det går skitbra. Så. Så där har ni hur jag sminkar mig. Vill ni sminka er bra, gör inte som jag. För jag är totalt... Jag är kass. På att sminka mig, jag skojar inte. Jag kan, jag lärde mig aldrig sminka mig korrekt. Jag har fått experimentera och i typ 7:an såg ut som en jävla emo. För då hade jag eyeliner under ögonen istället för över. Och så precis, jag sa jävla emo. Och jag menade inte det. För jag tycker att emos är fina. Jag ville vara emo när jag gick i 7:an. Så no offense. Bra. Nej, nu ska jag... Nu kommer jag av vad jag skulle säga för jag kollar mig själv i spegeln. Nu ska jag springa till en buss. Hej då! Oh! Nej, det där var ett jättetöntigt slut.